Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer för alla behov. Skogals Folkets Hus och Ramirent. En viktig match i innebandyns division 1 skulle spelas i Hammarö Arena lördag den 4 mars. Skogals innebandyklubb tog emot GS 86 från Forshaga i seriespelets sista match. Och en 477 personer stark publik hade kommit för att se derbymötet. En viktig match då? Ja, tycker jag. Det är ju framförallt för att vi ska kunna ta andra platsen och behålla hemmaplansfördel i första slutspelsomgången. Berätta lite om Skogals innebandy, den har varit med länge. Ja, men det är en förening som har en ganska stor ungdomssektion. Vi är väl drygt 600 som spelar och har representation i de flesta pojk- och flickklasserna. Och sen har vi ju junior-seniorverksamhet, drygt 100 ledare. Ja, det är en ganska stor förening som du sa, med ambition att utveckla egna talanger så att vi ska ha våra sportsliga målsättningar och kunna ha ett representationslag i Allsvenskan på dam- och bergsidan. Ja, den här resan här, ni kör hemvävt med, ja, hemifrån från ön mycket. Ja, det är ju ambitionsnivån att försöka göra det. Sen är det ju alltid så att någon spetskompetens kan man ju alltid ta in utifrån också. Men vi har väl sagt att vi vill ju ha en utvecklingstrappa där vi tillvaratar våra duktiga ungdomar, utvecklar dem talangmässigt för att de ska kunna spela då i division 2 och sen i förhoppningsvis allsvenska lagen. Tabelläget inför matchen gav förutsättningarna att GS 86 var tvingade att ta poäng för att hamna på fjärde plats och då få spela kval till Allsvenskan. För Skogals del var det viktigt att inte förlora för att kunna hamna på en andra plats och därmed få hemmaplansfördel i samma kval till Allsvenskan. Matchen börjar trevande och det är Skogals som får till första riktiga chansen genom ett skott från Daniel Jonsson. GS första chans i matchen kom genom ett skott strax utanför av Robin Granlund där Erik Brattström är framme på sargreturen. I den här situationen så får Skogals Mattias Österdahl en utvisning. GS 86 slarvar lite i sitt powerplay, vilket ger Hampus Svenius den här chansen. Men Forshagas powerplay skulle trots allt ge utdelning och 13.34 så gör Kristoffer Nord 1-0 med assist av Sebastian Gren. Fram till ledningsmålet för GS 86 så var matchen jämn, men efter målet så var det Skogals period. Här är en vass chans av Mattias Österdahl. I slutet av period 1 så utvisas Forshagas Mattias Andreasson Hansen. Och med endast 4 sekunder kvar på klockan så kvitterar Andreas Jansson till 1-1 för Skogal i powerplay. Assist av Gustav Ryhed. Första periodens skott vinner Skogal med 9-3. Andra perioden börjar med en bra chans av Skogals Mattias Österdahl. Men 2.58 in på perioden så gör GS 86 2-1 genom Mattias Andreasson Hansen, oassisterad. Skogal får börja jaga kvittering igen och spelar snyggt här när Albin Englöv får ett fint läge. Perioden är jämn mellan lagen, men med lite mera chanser för Skogal. Här är en fin möjlighet av Erik Brattström i GS 86. Och mot slutet av perioden så blir GS 86 spelare Robin Granlund utvisad. Och i det påföljande powerplayet så lyckas Mattias Österdahl peta in kvitteringen till 2-2. Med assist av Gustav Ryhed. Andra periodens skott vinner Skogal också med 11-6. Tredje perioden blir ganska avslagen spelmässigt. Skogal har något flera chanser än GS 86. Till exempel här när Marcus Dahlén tar sig fram fint. Eller Mikael Nystadius fina skott här. GS kämpar på och här ser vi Robin Granlund i ett fint försök till anfall.
John Fatnassi med jätteläge, men Skogals målvakt Robin Axelsson gör en bra räddning. Tredje perioden slutar mållös, men Skogal vinner skotten igen med 7-3 den här gången. Och med den här poängen som GS86 nu fick så har man alltså säkrat kvalspelet till Allsvenskan. I sudden death ligger Skogal på för att försöka vinna matchen och få extra poängen. Här Mattias Österdahl med en bra möjlighet. Efter en timeout så tar Skogal ut sin målvakt för att försöka få till ett avgörande. Men matchen slutar 2-2 och trots att Skogal endast fick en poäng så tar man ändå andra platsen i serien och får hemmafördel i kvalet. Albin Englöf, snabbt ut i duschen. Ja, jag vill härifrån. Vad säger du om matchen? Ja, jag tycker inte vi kommer upp i nivån än av oss. Det är för dåligt helt enkelt. Vi gör inte ett enda mål i 5-5 och skapar väl egentligen inga jättechanser. Eller vi har väl nöggen, men det är för dåligt helt enkelt. Poängkung här i den här Division 1-serien. Nu är det ju kval på gång. Vad behöver ni höja för att klara en allsvensk plats? Ja, framförallt anfallsspelet. Vi har väl alltid varit ganska trygg i försvarsspelet. Vi släpper bort två idag också, men när vi har två mål så vinner vi inga matcher. Nej, och du fick inte göra något. Du hade inte heller någon kanske riktigt bra chans idag heller. Nej, det är som jag säger. Ingen i laget kommer upp i nivå. Då är vi inte bättre än så här. Det är väldigt enkelt. Det var ingen kanonmatch här. Nej, det var det verkligen inte. Vi hade som ambition att vi skulle bli tvåa i serien då. När vi tappade lite där förra omgången då. Och det gjorde vi. Och det lyckades vi med. Idag var kvaliteten ingen vidare. Liksom. Vi hade lite för havsigt i anfallsspelet så vi blev av med bollen för enkelt. Det vi tar med oss är att vi har ett bra försvarsspel där vi jobbar hårt och intensivt för varandra. Då, så det var bra, men anfallsmässigt så var det ingen vidare idag. Kvalet nu då, allsvensk plats på spelare då? Ja, jag skrev ett tvåårskontrakt och det var liksom ambitionen att vi skulle gå upp i allsvenskan i år. Då, och det har vi kvar. Mm. Men vi måste upp några snäpp för att det måste kunna bli bättre än så här. Det finns i laget. Ja, det tror jag. Det är helt övertygad om. Så hittar vi bara rätt liksom, med formationerna att alla tar ett stort ansvar så kommer det gå vägen. Jonas Linder, Skoghall, vad säger du om den här matchen? Ja, fram och tillbaka. Vi kommer in i GS-tempo tycker jag. Bollen går fram och tillbaka. De står och rullar. Drar ner på tempot. Så ingen bra match enligt mig. Yngst på plan här, 17 år. Du kan väl berätta lite grann. Du har börjat spela innebandy här med Skoghall. Ja, det har jag. När jag var 6 år så började jag här. Jag har alltid spelat i Skoghall. Och det är en bra förening. Jag gillar det här. Och det är väl här jag är uppvuxen kan man säga. Du var inte blyg heller utan du chansade att klä fram några gånger. Ja, jag försöker ta åt mig så mycket jag kan. Jag är ganska offensiv och vakta, men jag försöker ta åt mig. Jag gillar offensiv, men vad har du för några mål med innebandyn då? Vart vill du komma? Jag vet inte, det finns inga tak direkt tycker jag. Det är väl så långt jag kan egentligen. Jag vill ta mig så långt jag kan. Det var väl inte kanske så publikfriande, så, men vi gick för den poängen vi behövde för att nå kvalet. Så vi gick efter det. Sista perioden var det ju inte så rolig innebandy kanske, men vi gjorde det vi behövde liksom. Ni vill inte anfalla där, ni vill inte, ni vill inte riskera och att säsongen tar slut där. Nej, ingen trodde på sina säsongen. De flesta hade ju tippat att vi skulle åka ur, så att vi når ett kval, det får jag säga starkt av oss. Så nej, vi vill inte riskera i slutet, vi höll i bollen istället. De är vassa Skogal när de får chansen och vi inte riktigt ligger rätt i våra defensiva roller. Då är de riktigt vassa Skogal, de har riktigt många offensiva duktiga spelare. Så, men vi ligger samlade i 5 stycken i försvarsspelet så har de jävligt svårt mot oss. Så vi får ta med oss det till kvalet så får vi göra jobbet för de lag som vill upp. De ska inte få något gratis. Så. Det kunde ha tagit slut idag men ni grejer det. Ja, det är kul. Det blir 2 veckor till då. Garanterat. Så får vi se hur långt det räcker. Ja, derby tycker jag karaktär. GS har mycket, mycket mer att spela för. Skoghall var egentligen i princip klara att de skulle bli sämst 2. Kunde inte vi vinna serien heller, men GS har oerhört mycket att spela för och kämpar sig till en poäng här och får spela slutspel. Suveränt, roligt för de nykomlingar och allting. Ja, det var inte någon direkt stor lust från GS sida att anfalla där i tredje utan... Ja, men full förstår. Jag tyckte till och med att de tog lite för mycket avslut. Jag tycker de kunde ha hållit i bollen i anfallszonen ännu mycket mer än vad de gjorde.
än att ge Skoghall chansen att få spela upp och avgöra matchen. Men det blir så här, det är nerv. Det är nerv. De är inte vana det här, det är ju ändå en ny, helt ny division för dem. Allsvensk kval här då, har Karlstad, eller Karlstad säger vi, har vi Skoghall eller Forsaga med GS här då chans att gå upp i Allsvenskan, tror du? Jag säger att Skoghall har nog en liten chans att ta, eller en ganska bra chans rättare sagt, men att GS ska slå både Skoghall, Lockerud eller Västerås, det har jag svårt att tro. Båda de ska vinna fyra matcher och det har jag svårt att tro att de gör mot de här tre topplagarna, men Skoghall har ju definitivt en chans. De har värvat bra här på slutet och jag tycker att de har ett bra spel, bra grundspel, men det måste hotta upp lite grann mot vad de gjorde idag. Idag såg det inte något vidare bra ut. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råums maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer för alla behov. Skoghallsfolkets hus och Ramirent.